1140 meter som är iväg där. 11 stycken ston bland eliten och nu ger det sig om Kramarkäll kommer att kunna utnyttja sitt innerspår. Och det kan jag redan nu säga att det klarar hon inte. Så galopperar hon! Kramarkäll galopperar kort efter start. Ställer sig trav relativt snabbt men är definitivt illa ute här. När Stig och Johansson är instängd med en mur av hästar runt omkring sig. Galopp också vid ingången till första kurvan för 7 Jesse Leaf. Den tidiga ledaren är nummer 2 Octavia Staro. Blåkvit kusk Lars Lindberg letar sig omkring för att hitta någon att släppa till. Den första som kommer här är norskan 3 Adeline Match. Som kommer fram till första 500 meterna där på prick 1.13. Och då är det 3 Adeline Match med Trond Skauen som har fått överta kommandot. Jag letar efter Kramarkäll som alltså har tappat 30-40 meter och Stig och Johansson har resolut backat sig allra sist och sitter nu i högerkanten på bild. Men är definitivt inte ur matchen utan Stig och nu 1400 meter från mål lyfter iväg Kramarkäll. Det här handlar om en riktigt, riktigt fin häst som utmanaren från programmet Tipsmorgon i morse trodde skulle ta hand om ledningen. Lyckades inte med det. Men som sagt, för Kramarkäll kan vinna ändå. Framför Kramarkäll avancerade 9 Jalousie Sun som landar snett bakom ledaren. Och så kommer då Kramarkäll att fortsätta fram mot ledande 3 Adeline Match för att få gå resten av loppet utvändigt utan rygg. Drygt 1.16 första varvet på ledande 3 Adeline Match som där har ett varv kvar till mål. 3 Adeline Match medan Norges skickligaste kuskar Trond Skauen i sulken nu tillsammans med dagens näst största favorit, ett Kramarkäll, Stig och Johansson. I ryggen på ledaren 2 Octavia Staro, andra par utvändigt 9 Jalousie Sun som trea på innerspår, 5 Tender Bride som utvändigt om sig har 6 Miranda Lux. Det var Bengt-Erik Larsson, professorns idé från i morse. Miranda Lux har nu fått det lopp hon behöver, hon har alltid en rökare kvar till slut. I ryggen på Miranda Lux, en häst som också kan gå en bit när det handlar om korta sträckor, det är 11 Landers Legend. De har snart bara 500 meter kvar, 3 Adeline Match har hållit ett jämnt 16 tempo. 11 Landers Legend är flygande utan på fältet genom sista kurvan. Fortfarande 3 Adeline Match, Kramarkäll har gjort sitt, går som en sten genom fältet, kommer inte att vinna. Vi har på vägen mot upploppet då 3 Adeline Match. Mellan dem kämpar 2 Octavia Staro för att få lucka. Får väl inte det. Där är mitt i banan också 11 Landers Legend. Uppropsklockan har ringt. Här kommer de. 3 Adeline Match rycker undan där framme. Hon är seg sista biten. Kan hon göra någonting? Där är Hipperdipper Run med krafter kvar. Här är 9 Chalice Sund ut i banan. Fortfarande 3 Adeline Match. Tårna till in mot linjen. 3 Adeline Match som kollar undan med kort huvud. 16 sista varv. Kort ut reserver. Har ni med även nummer 8 Red Hot Pepper får ni in 14 BBS Spelina. Därefter 9, 13, 10 och så vidare. Långt lopp det här, 2640 meter. 6 hästar på den första volten, 6 hästar på den andra. De är iväg där, starten har gått. Har galopp bland annat då för nummer 1 Elvis Friesen. Galopp också för Stig och Johansson styrning här. Nummer 3 Laser Supreme. Däremot felfri avgång men långsam avgång för 2 Extreme Value. Där sitter Lennart Forsgren i hästägar färger. Ni vet att det brukar vara röd och vit kusk. Jag kör han i gula och blå färger som hästägaren själv har bestämt. Bra läge kommer det att bli för favoriten, Thomas. Ja, nu ska det bli intressant att se hur pass bra Extreme Value egentligen är. En, som sagt, en lugn start. Han tappade kanske 20 meter på täten, men naturligtvis är det var yttersta vikt att han gick felfritt och han lyckas med. Tempot första 500 meterna avverkas efter 1.18, lite drygt 1.18 kanske, när det är 4 Leonard Schön som går fram och känner rejält på ledande 6 Mighty Ramon. I ryggen på ledaren 7 Elvina Hypping och då kommer Extreme Value nummer 2 att få en perfekt position som andra häst i andra spår. Tittar vi då efter vår vän Jörgen Wickman, ja han sitter lite längre ner men det är felfri avgång för honom också och han har ett bra läge i andra spår som tredje häst just nu. Forsgren tyckte inte att läget var bra för Extreme Value. Han lyfte ut sin häst och rundar mot täten. En något underlig taktik, Thomas. Förmodligen beroende på att hästen möjligtvis blev het eller någonting som gör att Lennart valde den här taktiken. För nu är han hängande i tredje och illa ute. Måste nu forcera sin häst, vilket han gör nu. Och det är klart att det här kostar på krafterna. Han dessutom blir hängande, inte bara en kurva utan 2 kurvor igen i tredje spår. Ännu märkligare tycker jag att han inte blir nedsläppt. Det är ju trots att favoriten som kommer dånande. Vi har inte nämnt för att första varvet gick efter 1.17 och 2 Extreme Value. Favoriten fortsätter att pressa på nummer 6 Mighty Ramon som envis svarar. Varför tar de emot favoriter med så varma servetter?
Ja, det är ju naturligtvis tävling det här, och varför ska man bjuda favoriten på någon gratisresa här? Det är ju taktik hela vägen. En som mår bra av det här är naturligtvis Jörgen Wickman, som nu sitter och tittar på när favoriten krigar där framme i sitt... i sin position i andra, som är andra häst i andra spår. En bra bit efter dock nu. 1.17, 500 meter mitt i loppet på 2 Extreme Value, som nu 900 meter från mål har öppnat upp en lucka på 10-15 meter till det övriga fältet. Vad hittar då Wickman på, vår vän Wickman i Red Hot Pepper? Jag måste ju ta upp jakten. Han lyfter ut 8 Red Hot Pepper, rundar en tröttnande 4 Leonard Sund, och nu har jakten börjat. Långt framför 8 Red Hot Pepper just nu. Oh, jag tycker inte Red Hot Pepper ser till närmelsevis lika fin ut idag som han har gjort vid sina tidigare framträdande. Jag har svårt att se honom vinna, trots att han har fått ett fint lopp. Mindre än 16 meter kvar, 2 Extreme Value. Nu jagar han 7 Elvina Hypping. Där är också 10 Eddie Pad. Och så då på gång i spåren kanske 8 Red Hot Pepper. 2 Extreme Value har vikit ihop sig redan nu när man är på väg in i sista kurvan. Underkant 20 mellanvarvet. 400 meter kvar. Favoriten slagen, säger jag. Vad tycker du, Thomas? Ja, han ser slagen ut, och det gör även Red Hot Pepper, som nu inte är i bild, men som jag tycker chippar efter andan. På väg in mot upploppet har vi då med 2 Extreme Value fortfarande med lite grepp. 7 Elvina Hypping utan på ledaren där, 10 Eddie's Pad. Längst till vänster Jörgen Wickman med 8 Red Hot Pepper. Bakom dem också 13 Twigs Floyd. 2 Extreme Value har varit fantastiskt där framme. Och långt ut i banan 8 Red Hot Pepper. Han har inte heller gett upp. Han kommer där ute tillsammans med 10 Eddie's Pad. 2, 10, 8. Det är knallhårt över linjen. Ett rafflande upplopp med en tapper 2 Extreme Value invändigt. I tredje spår 10 Eddie Pad och i fjärde 8 Red Hot Pepper. BN bakom 10 Messer Fabian i denna gulddivision som är iväg. Det är 2140 meter och Scandal Play laddar. Första biten är mycket snabb och är så bra iväg att han redan reglerar 6 Baron Pepper utvändigt. Nu tror jag att Eklöf helt enkelt, som du var inne på Thomas, kör sig till front. Ja, framförallt lyckas han fånga upp Stig Johansson, som jag tror Eklöf betraktar som sin värsta favorit. Stig Johansson ger upp den striden och börjar backa sig bakåt i fältet och kommer förmodligen att få tvingas ner som allra sista häst. Nummer 1 Petit Obios i ledningen har utvändigt 2 Lord Ralphs. I tredje spår då storfavoriten 4 Scandal Play. Man kommer fram till första 500 meterna där och då stannar klockan på 1.11. Ja, och det är fortfarande så har inte Eklöf kommit till ledningen. Han är fortfarande ute i andra spår och har fått rejält svar på första baksidan ner. Men 1500 meter från mål är favoriten då i ledningen 4 Scandal Player. Det tror jag att både Bo Eklöf och tränaren Lasse Marklund är jättenöjda med. Stig och Johansson har backat sig sist i fältet med finländaren 6 Baron Pepper, loppets andrahandsfavorit. Däremot perfekt position för Åke Svanstedt, som här kan få sin 30:e års seger i V75 med 9 drogi. Svanstedt sitter som andra häst i andra spår. Attack nu från 7 Dream of Gold, som Tommy Hané sände fram mot ledaren. Ledaren som passerar varvet på drygt 1.14. Ett riktigt hårt tempo. Den här banan som Mantorp presenterar idag är trots det mycket regnet och plusskadorna ett väldigt fint skick, så naturligtvis ska de tåla det här hyggligt, men visst har det gått fort första varvet. Jag skulle också säga det 900 meter från mål att det har regnat småskvättvis hela förmiddagen och en del nu under eftermiddagen. Men fortfarande så har man med ett nytt ytmaterial lyckats hålla banan i fint skick. 700 meter kvar då, 4 Scandal Play ledningen med 7 Dream of Goal utvändigt. Attack då från 9 Drogi som Åke Svanstedt sänder iväg. Drar med sig ryggen då. Vem? Jo, Jörgen Wickman som sitter där med 10 Messer Fabian. Nu 9 år gammal, still going strong. De har mindre än 16 meter kvar. 4 Scandal Play, ledningen 7 Dream of Goal utvändigt. I tredje spår hänger 9 Drogi. Vad tror du om storfavoriten, Thomas? Han har fått en tuff öppning, men han ser fortfarande bra ut och är definitivt med i striden. Drogi är naturligtvis en outsider. Däremot så tycker jag att Baron Pepper har svårt att komma in i matchen. Han sitter och kommer fram som 5:e, 6:e häst nu. Som 4 istället då, 10 Messer Fabian med vår vän med Wickman. Upploppsklockan ringer snart för 4 Scandal Play och då får han full och anfallsorder av Eklöf som rycker undan en längd. Han tittar över höger axel på Dream of Gold som fortfarande inte riktigt har gett upp. Scandal Play fortfarande med längd till godo. Allt springer undan på lätta fötter. Hur enkelt som helst. Dagens största favorit gör sin plikt, han är i mål där. 15. Och så vidare. Ja, nummer 1 Joy Occasion är alltså jättefavorit och spetsfavorit, men det är ingen garanti att hon får ledningen. Vad tror du? Nej, vi har ju utvändigt nummer 2 Litka Hålryd som är snabb om hon nu klarar det här lite ovana med voltstart. Också nummer 3 Miss Furie som är väldigt rask första biten, så Örjan får se upp. Startkommandon är igång.
Vi har börjat och det är galopp för Joy Occasion som slungar sig i galopp. Örjan Kisten var medveten om att det gällde att se upp första biten och kör galopp. Galopp första biten var också för 7 Umbrella Brunan, galopp för 5 Mystery Dream och galopp för 12 Annie Fright. En rörig inledning på racet där din spetsfavorit Trevis Fury tog hand om ledningen. In i första kurvan galopp också för 6 Dippers Emma. Ja, Trevis Fury i ledningen och favoriten har tappat så mycket att hon vill ha på sig det helt ur bilden. Ja, det är svårt att reparera stora galopperna. Det handlar om 1640 meter. Och Viss Fury är klockrent i ledningen. Nu är det frågan om hon har moral nog att stå emot när hon möter, som idag, lite bättre hästar än vanligt. En 16 första 500 meterna på Trevis Fury som nu bara varvet kvar i ryggen på ledaren nummer 2 Litka Hålryd fram som första häst i andra spår då nummer 11 Confident Lady. Där sitter Olle Gop i sulken 11 Confident Lady som drar med sig ryggen nummer 9 Mimmi Proffet. Galopp igen för 6 Dippers Emma som försvinner. Många galopper, Thomas, kan det bero på att banan snarare är hård än lös? Ja, möjligen det, men det kan också vara tillfälligheter som gör att halva fältet nu har galopperat bort sig. Hästen utvändigt, ledaren som vill gå upp kör, alltså nummer 10, Confident Lady, eller nummer 11 har 4 raka segrar inför den här starten. Viss Fury fick dra en 17 första varvet. Fördel Johnny Takte sig och Johnny som har 6 V75 segrar så här långt och jagar en plats bland de 12 som får köra V75-mästaren i januari på Åby. 400 meter återstår, fortfarande 3 Viss Fury. Där lägger Johnny Takte in över växeln, ber han lite extra. Vi har då utvändigt om ledaren nummer 11 Confident Lady försöker i spåren, gör då nummer 9 Mimmi Proffet är bakom också, 8 han har. Upploppsklockan ringer, här kommer de. 3 Viss Fury då fortfarande med lite övertag så försöker 9 Mimmi Proffet ut i banan. Trevis Fury tar det emot för 9 Mimmi Proffet är där mitt i banan. Längre ut också nummer 8 Nanar. 8 Nanar går fortast långt ut. Nummer 6 Sandy Scotch B är väldigt snabb men kommer att släppa. Sen är det frågan vem som kommer först fram. Jag tror att det kan bli loppets favorit nummer 7 Soot Sign som är den som tar över. Soot Sign nummer 7. Vi får snart svaret nu när kommandoorden är igång. Vi har börjat. Starten har gått. Painkiller Pellini kryper ur volten och tappar många meter men är felfri här ute i banan. 5 Basket Clip som utmanar invändiga. 3 Harlequin Brodde. Claes Svensson, Mantorps champion, har bestämt sig för ledningen. Kör resolut och kommer att få ledningen också. 7 Soot Sign, favoriten illa ute i tredje spår. Måste forceras fram mot ledaren och kommer att få en tung löpning. Och 2 Painkiller Pellini. Ja, han tappar ju förödande mycket första varvet. Men å andra sidan, han är felfri och kommer att hitta en position som fjärde femte häst i andra spår. Det ska bli intressant nu att se om Lasse Lindberg vågar trycka till för att eventuellt till och med utmana Klasse Svensson där framme om ledningen. Hör en öppning underkant 1.17 första 500 meterna och då glider ju snyggt och prydligt favoriten 7 Soot Sign till ledningen. Han fick den oväntat överraskande lätt vill jag påstå. Jag trodde nog att Klasse Svensson skulle försöka svara sin ledning som han lyckats få från ett lite besvärligt femte spår med Basket Clip. Men nu får Klasse Svensson lita lite på turen i fortsättningen. 1300 meter från mål så inte Jonas Moberg, värmlänning som jobbar i Västergötland med Axvalla som hemadress, lyfter iväg den väldige Painkiller Pellini som kommer dundrande här. Vi passerar första varvet där och klockan stannar då på underkant igen 18. Man har lugnat ner det rejält och nu har vi de 2 favoriterna där framme och det är trots allt Soot Sign fram i ledningen som har fått ett bättre löpet så här långt och lär få det fortsättningsvis också. Soot Sign, lillebror till den väldige Sogin. En annan brorsa, Tius Tos, liknar de här hästarna också. Märkligt hur lika bröderna ser ut. Ja, det är ju farfar, eller farfars far, Stars Pride som lyser igenom. Små, kompakta, kraftiga hästar. Mycket trevliga att ha att göra med. Dessutom ser de mysiga ut i sin trummande stil. De är ut på sista långsidan, har 16 meter kvar till mål. 7 Soot Sign, favoriten nu under press från 2 Painkiller Pellini. I ryggen på ledaren vet ni att 5 Basket Clip smyger som andra häst i andra spår. Nummer 6 Sandy Scotch B. På gång i spåren också, bra gående 9 Round Trip som drar med sig ryggen hästar. De är inne i sista kurvan och ja, jag vill på
påstå ledarparet. Det ser inte övertygad ut här, Thomas, va? Nej, ingen av dem har några krafter kvar och det kommer hästar som du skulle ha sagt från alla håll. Just det. 8 Idol Hoolive framförallt långt ut i banan drar med sig 4 Silke Sock. Nej, favoriten är slagen. Painkiller Pellini är slagen. För det här, det har Patrik Södervall vunnit. Från ingenstans kommer han med 8 Idol Hoolive. Han tittar lite oroligt över axeln här gode Södervall. Men han ser ingenting för han är ensam på banan. Idol Hoolive, tredjans favoriten fixar där. Överlägsen blev han till slut. Painkiller Pellini med på plats. Elbrook i jakten på 300 pinnen. Nu får vi svaret om han fixar det. Kort galopp från start var det för 2 Senna som tappade alla möjligheter. Ett Saddlebrook där Svanstedt tydligt visar att jag vill ha ledningen ut i banan också. 5 Time to Remember, 6 Kyron. Galopp för Kyron som försvinner. Det är 5 Time to Remember som tufft utmanar Saddlebrook som blir av med ledningen. Och nu har Svanstedt bekymmer därför att Time to Remember är ingen drömrygg. Nej, men Svanstedt har naturligtvis möjligheten att ta sig ut i andra spår, eventuellt köra till för att få överta ledningen i nästa skede. Så länge de inte kommer så kan han ju sitta där i och med att han har marginal på någon längd fram till ledaren som rusar undan lite. Tempot första 500 meterna. Jag har 1.18 på ledaren och så Svanstedt då ut. Det glider fram till Time to Remember och visst får han överta, va? Ja, förmodligen så bedömdes Svanstedt som att det var inte lönt att köra mot en lite het Time to Remember utan släppa iväg honom mot att han sedan fick överta. De två kuskarna var helt överens om det här. 4 Speedy Korteflo sitter snett utvändigt och ledande det som vi kallar dödspositionen. Kommer snart att bli avlöst av andrans favoriten, eller favoriten ska jag säga. Nummer 3 Rosenkavaljeren. Goop var inte nöjd med tempot, rundar 4 Speedy Korteflo och landar utan på 1 Saddlebrook. Jag noterar också att Stio Johansson sitter som 3 på innerspår med nummer 8 Bray Melody. Varvet har passerat med mycket måttliga 1.20. Ja, ingen speciell körning om ledningen trots allt. Och nu har vi de två förhandsfavoriterna där framme. Där Saddlebrook verkligen kommer att få bekänna färg för Rosenkavaljeren är en riktig hårding. Jag minns honom som 4-åring i Rosenkavaljeren när han skrällde i ett av kvalen till Darby. Den har haft det bekymmersamt hur Rosenkavaljeren 6 år gammal har hittat stilen i Danmark. Men är nu hemma hos ägaren igen och tränar här i Sverige. Mycket bättre tempo nu när 700 meter återstår. Ni vet att ett Saddlebrook leder med 3 Rosenkavaljeren utvändigt. Och tempot är så högt, Thomas, att köhästarna gör det sig icke besvär. Nej, deras chans är naturligtvis att de förvälar framme dualerar så hårt så att de blir trötta i förväg. Rosenkavaljeren rör sig inte speciellt bra. Goop är en mästare på att köra hästar som travar illa och han får ta fram allt han har här. Jag har 1.14 första femhundringen på sista varvet. De har 350 meter kvar. 1 Saddlebrook med 3 Rosenkavaljeren utvändigt där bakom smyger. 4 Speedy Korteflo på gång där bakom också. Kanske flera hästar, men vi koncentrerar oss på de 2 första. För det är en väldig duell vi ser nu mellan 1 Saddlebrook och 3 Rosenkavaljeren. Svanstedt på väg mot 300. Nej, det går inte den här gången heller. Därför att 3 Rosenkavaljeren har övertaget men tappar travet in mot mål. Travar i alla fall, håller ihop det. Och Goop, ja, han är en mästare. Han fixade hur det nu gick till. Och Silverdivisionen V75 avdelning 7 är iväg där. 2140 meter, Svanstedt här ute i banan med 7 prinsapanor som ser mäktig ut. Tar i, fri över för friska nästan het. Och Svanstedt vet inte vad han ska göra. Måste nästan köra mot ledningen, va? Hästen är ju sådan att han inte kan ta hårt i honom. Nu kommer han i en brysam situation där han måste hålla ut honom i banan. Var på väg att galoppera. Svanstedt tog hårt i honom och prins Apanage fann stilen igen och kan komma ner i banan. Verkar överförfriskad. För het, Thomas, va? Problemet är att han inte har gått att ta i. Nu blir det ju riktigt hårt upppullat igen och prins Apanage är riktigt illa ute nu. Har snabb öppning. 1.12,5 första 500 meterna. Den häst i träning hos Åke Svanstedt som har tagit hand om ledningen. 3 My Boy som körs av röd och vit kusk Lennart Forsgren ute i banan då. Snabb attack från 9 Vassevil. En häst som ska hålla hårt tempo hela vägen. Och frågan är om Forsgren tänker släppa. Inget tvekan om att han vill göra det. Han la sig på rygg och riktigt visade för Seppo Kumlainen att jag är beredd att släppa. Seppo Kumlainen, OB-tränare, 1300 meter från mål i ledningen med 9 Vassevile. 146 vinnare får 126 000 kronor vardera om han vinner. Vi är på väg upp mot första varvet som passeras där och stannar, klockan stannar på 1.16,5. Inte speciellt tufft. Orsaken till att Svanstedt körde som han gjorde var är uppenbarligen att han till varje pris inte ville ha ledningen med prins Apanage som senast han ledde stannade helt. Och nu väljer han en helt annan taktik trots allt bryderi han hade för att hitta det här, den här positionen andra på utvändigt.
900 meter kvar, lite knappt det. 9 Vasseville i ledningen har i ryggen. 3 Myboy utan på ledaren. 5 Fritte Spin som 3 på innerspår. 1 Highstone utan på Highstone som andra häst i andra spår. Där sitter Svanstedt, grön kusk. 29 V75 segrar i år hittills. 299 totalt i år. Han har vunnit 6 lopp i veckan, den gode Svanstedt. Ska han sätta pricken över hit här med Prins Apanage? Han tittar över högra axeln. Kan han vinna, Thomas? Han kan vinna, men han vill inte gå för tidigt. Han försöker hålla de andra bakom sig ute ett halvt spår i banan för att de inte ska komma för tidigt. Han vill attackera så sent som möjligt, det gör han där. 1.18, första 500 på sista varvet. Nu får då Prins Apanage full anfallsorder. Men Seppo Kumolainen ser ut att ha ton i handen bakom 9 Vasseville som har kontroll på det hela just nu. På gång i spåren flera hästar, men...